God dag mina damer och herrar, idag ska vi laga en 24 timmars marinerad köttbitar. Hemmagjord specialmos med en special vitlökssalladsås. Stanna gärna kvar hela filmen för att se hur detta går till. Innan vi lagar mat åker vi på lite äventyr. Häng med! För nu kör vi! Och åka motorcykel. Men jag tänkte nu ska vi hoppa lite fallskärm innan vi lagar mat. Mina vänner, jag tycker så här, livet är härligt. Man ska aldrig ge upp sina drömmar. Och res gärna och se världen om ni kan. Utforska gärna mark utanför eran comfort zone. Ja, så är det mina damer och herrar. Man ska se livet, man ska se världen och man ska försöka njuta. Nu flyger jag över mitt hus här och mitt fina område. Har jag hoppat av, ska jag gå hem. Äntligen hemma. Home sweet home. Här är min fru som hänger upp grejer. Älskling, hjälp mig bära upp maten då. Ja visst älskling, ja. Här är vårt underbara kök. Dags för cooking. Vi kommer börja att marinera köttet, så vi börjar med våra marinad. Det blir Maggi buljonger som vi krossat med krossad vitlök. Vi kommer gå i med krossad färskpressad citron, rättare sagt. Vi kommer gå i med några torkade chilis. Vi kommer krossa dem i själva marinaden. Vi går i med chilipulver, lite currypulver, korianderpulver, kumminpulver, allt ska det vara en tesked av. Och lite garam masala, lite gurkmeja och några andra typ av torkade chilis. Det ska vara hetta i det här. Då går vi med lite olivolja. Även solrosolja. Det här ska vi mixa väl. Mixa. Och gå in med lite salt. Beef. Och de fina utskurna biffarna. Härligt. Det är så härligt. Plaska omkring med köttet i marinaden. Låt dem få leka i marinaden. Och försök att få all smak i själva köttet. Och det gör vi bäst genom att låta den marineras i 24 timmar i kylskåpet. Vi kommer börja hacka lite vitlök här nu. För vi hoppar direkt på själva såsen. En så kallad vitlökssås med grönsaker i. Slash en tzatziki remix. Med lite morötter i, om man skulle vilja kalla det så. Vi hackar nu gurkan. Det här ska vara en färsk, fräsch sallad. Så att vi kommer gå in med mycket citron. Minst 2-3 sådana här klyftor. 1,5 citron kan man säga, minst. I med turkisk yoghurt.
Ni kan vara generös med den. Nästan mer, lite mer än halva paketet ska i. Mixa väl. Och liksom, jag tänkte så här, det är liksom, jag kan de här smakerna. Jag tycker att, jag tror att morötter, knapriga till det här kommer vara gott. Ja, nu ska det här få ligga gotta hela natten. Det finns liknande som man gör fruktsallad faktiskt, men det är ungefär som en grönsakssallad skulle jag kalla det. Vitlökstouch, mer vitlökssmak. Så. Det här är inget för den som är känslig för vitlök däremot. Nu ska vi börja på potatismosen. Nu har vi känt här. Den är precis mjölig, perfekt. Kommer vi göra så här. Vi tar den här. Okej, så alla som vet nu att Maggi, denna, har jättemycket goda smaker och passar till allt. Kommer även passa till denna potatismos. Lägg i en sån. Kommer gå in lite olivolja. Klick smör. Vi vill få ut smöret här med den här smakerna från den här buljongen. Det går rätt så snabbt. Vi kommer även gå i med vitlök. Då går vi i med potatis. Vi ska krossa de här. Tyvärr har jag ingen potatiskross. Så jag får typ... Jag får tänka ut hur jag gör. Så får vi göra. Då börjar vi lite salt. Smaken av det här, wow. Jag lämnar lite klumpar, för jag gillar att ha klumpar. Jag gillar lite riktig potatis. Så. En stor klick smör. Lite solrosolja. Här har vi det marinerade köttet som har stått i ett dygn faktiskt. Wow. Yes. Dags att gå i med köttet. Lägga de stora bitarna, tjocka bitarna i mitten. Tunna på sidan. Mm.
Nu ska det här, jag gillar well done, så det ska bli well done. Så vi steker den lite extra. Jag steker på 6 av 9. Ja, efter 7-8 minuter dags att vända lövbiffarna till att börja med. Den. Det är egentligen den här färgen vi älskar. Eller hur? Efter 10 minuter eller 12, så vänder vi på tjocka köttbitarna. Den här färgen älskar vi, eller hur? Vi älskar den här färgen. Så vi vänder på den här bara. Perfekt färg. Nu är det klart, 15 minuter. I mellanvärme. Mina damer och herrar, om ni har kollat hela vägen hit, då är ni helt underbara. Nu är det dags för plating, uppläggning. Oj, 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 oj. Vilka smaker. Oj, oj, oj. Vi går i. Det här är faktiskt en av de bästa rätterna som jag gjort i hela mitt liv, om jag ska vara ärlig. Vi kommer börja med den smala, eller vad säger ni? Så. Sen den tjocka. Där. Skopa över lite sån här. Över köttet, eller hur? Så att köttet blir saftigt och får in alla smaker och kommer bara bli som en symfoni i munnen. Vad säger ni om 2 tomater? Kan vi lägga fint här, eller? Och vad, mina damer och herrar, saknas då? Det är denna morots, gurk, vitlöks, yoghurtsås. Vad ska vi lägga den då? Lägger den där då. Vad säger ni om jag lägger den här persiljen här då? Så. Ser väl trevligt ut. Lyx, lyx, kärlek. Det blir inte bättre än så här. Okej, nu ska vi smaka det här. Det vi kommer göra är, eftersom det är mycket fett i den här potatismosen, så lägger vi lite fräschör, citron. Det finns mycket fräschör i den här yoghurten också. Vi tar lite potatismos, lite vitlökssås och kött. Oh my god.
Oh my god, I give up. I give up. Ciao, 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 ciao. Gillar ni denna video, mina damer och herrar, och är intresserade av att se mycket mer sån här typ av videos med massa matlagning, vegansk, vegetariskt kött och 20 kronors rätter, där vi kommer gå igenom hur man lagar hela måltider för en familj för endast en 20-lapp. Och det är sant, det kan ni kolla våran kategori på kanalen 20 kronors rätter, så har vi redan en hel del, men det kommer en hel del mer. Så ni får ha det så bra, prenumerera gärna, och så får ni njuta av resten av kvällen eller dagen som ni nu har kvar för idag. Ciao!